En klick. Och vi kan få bort den här jävla tråden. Jag var för seg. Hallå, god dagens. Jag har fixat en skateboard. Så det kommer någonting någon gång när vi testar den här jäveln. Kommer jag väl göra någonting. Men nog om det. Idag ska vi göra en fidget spinner. Och jag tänkte att istället för att köpa en som går väldigt mycket snabbare, så tänker jag att vi gör den istället. Och det kommer bli fan så mycket roligare att göra den. Vi har Independent ABEC 5 kulager. Vi har superlim. Vi har skosnöre. Och en sån här limpistol. Här har vi ABEC 5. Tar vi ut den härifrån, ser om det går. Då har vi den. Då har vi en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Så vi börjar väl med att ta den igen. Lägga den där. Sen ska vi se hur fan de ska sitta. De ska sitta så i planen. Så vi tar limpistolen här. Så, vi sätter en klick på den. Håller vi lite så. Tar vi den andra, lägger vi en klick på den. Oj, det var en stor klick. Sen sätter vi fast den där kanske. Så, nu är det två fast. Så tar vi den sista här. Slänger en klick där med. Och så trycker vi fast den här. Sådär ja. Oj. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Ja, vi gör. Och gör rätt. Fast den här igen. Så. Ska den vara på där. Har vi gjort en. Kör vi en till här. Snabbt och enkelt. Sådär ja, då har vi gjort två stycken. Så tar ni er ett skosnöre. Oh, fan händer det här? Klipper av den. Här. Så. Sätter vi fast den där. Den håller där. Så tar ni mer i det här. Trycker ner den så den fastnar där. Och sen upp. Sen får ni försöka klippa av den hyfsat bra där. Vem sagt, vem sagt. Ska vi se. Det blir skitbra. Sen så slänger ni lite, ja, superlim på den sista delen. Tar ni pistol, så hoppas vi på det bästa. Att det här går. In med en klick i hålen här. Ska vi se om det funkar. Man låter det stena. Det gör inget. Här har vi den första. Den är inte jättesnygg, men den funkar. Oj, oj, oj. Hello darkness my old friend. Här flög vi. Vi gör den andra väldigt snabbt.
Sådär ja, nu var båda klara. Jag vet inte riktigt hur man gör det här. Jag har inte fattat det. Men oavsett, här har vi en. Men de funkar ju, kanske inte lika bra som de som går att köpa dock. Men jag tycker det här gick ganska bra ändå. Så det är bara att sätta igång och göra en ifall ni vill ha en. Jag har gjort två stycken här, smidigt och enkelt. Så jag har fortfarande inte lärt mig den här jävla skiten. Men oavsett, glöm inte att gilla, glöm inte att prenumerera. Och så ses vi i nästa challenge. Peace out!